Pappersark handlar om på uppgift 14, den stora uppgiften. Här har vi nu ett A4-ark. Det här är 297 mm långt, 210 mm brett. Om man lägger två A4-ark med långsidorna mot varandra får man någonting som heter A3. Så till exempel om det skulle vara så här att vi kopierar den där. Och så skulle vi lägga dem bredvid varandra så där. Då skulle vi få ett A3. På A4 var längden den, bredden den. På A3 blir det där längden och det där bredden. Till exempel. Men om man istället viker A4 på mitten med kortsidorna mot varandra får man någonting som heter A5. Så om vi har hela alltihop, det här är A4. Så tar vi och viker den mitt så där och så viker vi ihop den, då blir en del så här A5. Och nu säger vi att vi viker ihop den där så att vi har bara den här kvar. Och om vi då viker den igen, då får vi någonting som heter A6. Och röstsedlar gjort i A6 bestämmer hur många sådana vi får plats på ett A4. Ja, det borde ju då bli 4 stycken eftersom vi har viket till A5 och sen till A6. Så 4 stycken. Det största arket kallas A0. Bestäm hur stor area ett A0-ark har. Ja, här kan vi göra på flera sätt, men ett skulle ju till exempel kunna vara att vi gör som vi gjorde det här. Så där bort det här. Om vi utgår ifrån ett A4. Och så tänker vi oss att vi gör ett A3. Och viker ut ett A3 så får vi ett A2. Så vad hade vi nu? Vi hade en sån här A4. En sån här, två stycken såna är A3. Allt det här är A2. Så skulle vi vika åt andra hållet igen här. Så skulle vi få A1. Och så skulle vi vika åt det här hållet också. Så får vi A0. Så hur många A4 får vi plats med nu? Ja, vi har 4 stycken A4 här. Och då borde det bli 4 stycken till här borta. Då har vi 8. Och så viker vi upp alltihop. Så det blir dubbelt så mycket. Då borde det bli 16 stycken. Men hur stor area? Ja, vi har millimeter här. Om vi tänker att ett A4. Arean på det är 297 gånger 210. Men det blir ganska stora. Vi gör om det till meter. Så 0,297 gånger 0,210. Nej, matematikverktyg. Så 0,297 gånger 0,210. Det är 0,06237. Och nu hade vi meter, så där är kvadratmeter. Och sen kom vi fram till att det var 4,8 och 16 stycken. 16 gånger 0,06237. Så tar vi det där gånger 16. 0,99
792 kvadratmeter. Eller vi ska ta lika med där. Det borde bli ungefär en kvadratmeter på den. Det var inte det som var svaret, det var en kvadratmeter. Sen har vi koordinatsystem, då ska vi byta sida här. Nu har jag klippt bort resten här. I koordinatsystemet är punkten för bredd och längd på ett A4-ark inprickat. Pricka in punkterna för bredd och längd för A6, A5 och A3. Och när det gäller att hålla koll på längd och bredd här. Så om A4 är 210 brett, 297 långt. Och 210. Om vi då delar mitt på för ett A5, då blir ju alltså bredden 297 delat i 2. Och då får vi 140. Nio, 8,5 va? Och då är det ju längden som är 210 nu. Så vi har för A5 längd 210, bredd 148,5. Där någonstans är A5. Och så delar vi den i hälften för att få A6. Då har vi alltså bredden är 210 delat i 2. Är 105. Och längden, det var ju den som var bredd på den förra. Så 148,5 och 105. Där ungefär. Och så A3. A3, då ska vi dubblera A4. Så 297 blir ju då bredden och 420 blir längden. Så 297 har vi här någonstans och 420 har vi ända längst där uppe. A3. Undersök sambandet mellan längd och bredd på varje ark. Beskriv sambandet med ord och eller formel. Visa beräkningar. För det första nu så kan vi ju dra ett streck här, va? Hoppas jag. Borde stämma ungefär. Och samman med ord eller formler. Och då är det frågan, vad är sambandet mellan längd och bredd? Jo, att längden är ju vadå? Borten. Om vi tänker oss A4. Och så tar vi längd delat i bredd. 297 delat i 210. Delat i 210. Ungefär 1,41. Det betyder ju att
Längden är lika med 1,41 gånger bredden. Så det här är ju sambandet mellan längd och bredd. Jag kan säga att det är en proportionalitetskonstant. Och sen har vi den sista, för då har vi gjort den här delen. L är lika med 1,41 gånger bredden. En av de minsta dagstidningarna trycks i formatet 215-280. Många svenska dagstidningar trycks i formatet 280x397. Pricka in dessa format i diagrammet. 215x280. 215 gånger 280. Det här, va? Då kallar jag den för T D B. Och svenska dagstidningar 280 gånger 397. 280 gånger 280 gånger 397. Svenska Dagbladet till exempel. Så. Vilka slutsatser drar du? Ja, de svenska tidningarna, de har ju samma format. Det vill säga samma förhållande mellan längd och bredd som A3-serien helt enkelt. Men däremot den utländska tidningen, engelska, den har ju inte samma förhållande mellan längd och bredd. Så det får bli slutsatserna där.